nästa. Vi ska börja med A. Nej, inte med orange just nu. Då har vi bestämt linjernas k-värde. Ska vi titta på exakta värde där. Vi kan tänka den punkten och den punkten. Okej, okay. Så har jag ditåt. Då har jag 1, 2, 3 och sen uppåt R1. Så har jag k är lika med förändring i i, så är det 1. Sen förändring i x är det 3. En tredjedel. B. Ska vi börja med den punkten. Och med den punkten så går jag 2 steg där. Och sen går jag ner 1 steg, så det är minus 1 där. Så k är lika med negativ 1 genom 2. C. Där jag den punkten. Och sen går jag och den punkten. Okej, så 1, 2, 3. Och sen 2. Så får jag k är lika med. Den där går jag upp. Så 2 steg uppåt. Och sen 3 steg framåt. Eller till höger, så det är 2 tredjedelar.